Maria, du måste berätta för mig vad det är som har hänt. Ja, men okej, så här var det. Jag... Och så ramlade jag i duschen. Va? Ramlade i duschen? Ja. Va? Jag har ramlat. Maria... Men... Tror du att jag inte fattar? Maria, vad var det som hände? Jag vet inte hur han tänker, alltså. Att den här ingenjörsutbildningen kan vara så jävla viktig. Sen är ute mitt hus för ett jävla antagningsbesked. Hur är det med Hanna? Emilia, hej. Jag såg jag inte. Ja, men olyckor händer ju, eller hur? Maria.
Mina damer och herrar, Maria Karlsson. About